Hej Marie! Hej! Hur mår du? Jättebra! Vad härligt! Idag är första gången du har fått hålla i din nya bok, eller hur? Alltså det är faktiskt bara några minuter sedan som jag höll den. Och det är ju samma känsla varje gång. Alltså när man lämnar in boken till tryckeriet så är man ganska trött på den och har på att jobba så mycket med. Sen får man en paus på några veckor och sen när den kommer så bara älskar man boken. Så jag tycker den är jättefin och jag tycker det ska bli spännande att läsa den. Ja, vad roligt. Det ser vi också fram emot. Ja, för det är ändå en annan sak när man läser den i fysisk bokform när den är färdig. Så det ska bli roligt. Vad roligt! Mm. Och det här är din 16:e bok, eller hur? För mig som inte är författare, hur hittar man inspiration varje gång? Jag har ju också skrivit 16 böcker på 16 år, så jag har skrivit en per år. Men jag letar ju inte idéer, det har jag aldrig gjort, utan det händer ju alltid så att jag får en tändande gnista eller ett fragment kan man säga. När jag jobbar med en bok så är jag helt fokuserad på den och får inga idéer. Men så fort jag känner att jag får ihop storyn, då är det precis som att det öppnas ett fönster i huvudet och så blir jag mottaglig för ny inspiration. Och då händer alltid någonting. Det kan ta en vecka eller två så träffar jag någon som säger något intressant eller jag ser något spännande eller jag är med om någonting som gör att det bara säger klick i huvudet och så sätter jag igång. Ja, spännande. Ja. Och när man läser den här boken eller när man läser dina böcker generellt, finns det någonting särskilt som du vill att en läsare ska ta till sig, ta med sig? Jag vill ju förstås att man ska ha en spännande läsning, att man ska njuta av Gotland när det är Gotland eller Gran Canaria när det är Gran Canaria. Miljön är viktig i mina böcker och så. Men jag vill ju också säga någonting mer och det är ju det här med barndomen och utsattheten under barndomen och hur sånt som vi är med om när vi är barn eller tonåringar, hur det präglar oss senare i livet. Mm. Och det går som en röd tråd genom alla mina böcker och det kan man se att det temat dyker upp. Och det gör det faktiskt oavsett om jag vill eller inte. För även om jag inte har planerat för det så smyger det här temat sig in hela tiden. Så att det är ju någonting underliggande jag vill säga. Spännande. Har du varit medveten om det hela tiden? Min första bok handlade om att bli mobbad till exempel. Och det blev jag själv då under en tid som barn. Min andra bok handlar om Fanny som är 14 år som lever med sin alkoholiserade mamma. Min pappa var alkoholist. Så det är klart att det är därifrån drivkraften kommer att skriva, att göra barnets röst hörd. Och det handlar ju mycket om min egen röst som jag inte tyckte blev hörd när jag var barn. Mm. Har du varit sugen på att skriva något annat än kriminalromaner, spänningsromaner? Egentligen så är det ju inte vad man skriver som är det viktiga tycker jag, utan det är att man skriver. Mm. För mig är det i alla fall så. Så att jag har börjat med kriminalromaner och nu har det hållit i sig ett tag. Och jag tycker att det är väldigt kul. Men jag är inte alls främmande för att skriva någonting annat. Jag har lite små idéer sådär i huvudet. Så vi får se. Vi får se. Kanske, kanske i framtiden då. Ja. Men du skriver inte bara. Du kanske läser också. Vad läser du helst på din fritid? Är det väldigt mycket deckare eller är du allätare? Nej, men alltså jag läser faktiskt inte så mycket kriminalromaner längre. Det beror nog lite på att jag vill läsa annan typ av litteratur för att jag vill också utvecklas som författare. Och jag tycker att det är kanske mer spännande för mig nu att läsa Herta Müllers Andningsgunga med det här jätteknapphändiga språket för att själv få inspiration till att skriva på ett bättre sätt. Så jag vill ju också utvecklas som författare och det är klart att man kan bli utveckla sig ändå. Men då är det ganska bra tycker jag att läsa till andra, helt andra typer av böcker. Så jag läser faktiskt inte så mycket deckare. Mm. Och har du något boktips? Någonting du tycker att vi som tittar på detta bör läsa? Jag har alltså precis börjat på en bok själv och jag tycker den verkar så fruktansvärt spännande. Och det är faktiskt Lotta Akilonius, min förläggare, som har gett ut sin första roman. Och jag säger inte det här bara för att det är hon, utan den verkar så spännande. Den är bara så här, grep tag i mig på en gång. Och den heter Snart kommer natten. Mm. Man hör ju bara på titeln att den är spännande. Ja, spännande. Precis som Ett mörker mitt ibland oss kan vi höra på titeln att den är spännande. Eller hur? Och jag har inte läst den själv, så det ser väldigt mycket fram emot att göra. Mm, härligt. Tusen tack för en pratstund med dig. Mm, tack så mycket. Tack.